'95 badade vi mest på det tredje stället på Rävholmen. Vi började föredra att bada där eftersom man kunde hoppa utan Jalles snipa. Både djupt och runt. Det tidigare stället var för barn. Jag minns även att jag och Joel sov över hos Jalle och Elsebeth ett par dagar någon gång under sensommaren när våra föräldrar var bortresta. Jag undrar om det här tillfället när vi äter pizza kan vara från den gången. Jag minns inte mycket förutom att jag började störa mig på Elsebritt av någon anledning. Det var något som lämnade mig lite sur. Och här grillar vi hos familjen Olsson mitt emot, på deras baksida. Jag minns inte hamnfesten det året. Vad jag minns från slutet av sommaren är att jag och Per letade platser att filma på för en film som vi kan kalla för Oljan checkar in, även om vi inte hade en riktig titel för den. Jag och Per ville göra en ny långfilm på hösten precis som vi hade gjort förra hösten. Fast mer en Die Hard-liknande actionfilm som skulle utspela sig på ett hotell där några oljeshejker försöker skrämma bort hotellgäster med terrorism för de vet att det finns olja under hotellen. Och på slutet skulle terroristerna spränga en damm så att hotellen rämnar av vatten, gjort med pappersmodeller. Vi hittade några coola platser när vi letade var huvudpersonen i filmen skulle bo. Ett underligt båthus som jag ofta sett på vägen till skolan men aldrig gått nära förut. Och undrade om någon excentrisk person bodde där. Långt senare fick jag reda på att det var ett gammalt övergivet sommarhus kallat Kommandobryggan som någon stadsbo byggde 1934. Det fanns även en pool i berget ganska nära som vi ville ha med i en scen i filmen på något vis. Men precis som med de flesta filmidéer vi hade här så blev ingenting av. Delvis eftersom våra ambitioner var för stora och delvis för att jag och Per började mer och mer hamna i konflikt. Han tyckte att jag började bli för pedantisk och seriös och därmed tråkig i filmskapandet. Jag tyckte att Per började bli mer och mer lat och oseriös och tramsig. Jag minns en dag när Per gjorde uppror och vägrade göra någonting och låg i soffan och fjantade sig med tv-fjärrkontrollen. Jag hämtade bandspelaren och började spela in igen som vi gjorde 2 år tidigare. Och bara lät han hålla på. Fjärrkontrollen. Fjärrkontrollen är min enda vän. Fjärrkontrollen. Det är min enda vän, ja, det är min enda vän. Per gjorde det till någon slags meloditävling om fjärrkontrollen. Jag minns inte exakt hur det började, men det ger ett ganska bra intryck av hans ökade tramsighet. Det är nästa hit i min samling. Ja. Den finns med på min nya skiva The Golden Fjärrkontroll. Ja, Det är best of fjärrkontroll. Här kommer fjärrkontrollen. Är fjärrkontrollen bäst? Säg ja om du tycker fjärrkontrollen som är bergbrun är bäst. efter det här hitten. Ja. Men du har ju börjat med ultra ny skiva. Ja. Men vad heter den skivan egentligen? Den har varit det originella namnet. Fjärrkontrollen. Och fjärrkontrollen, den är så himla bra. Jag älskar denna sången och det är min bästa sång. Och fjärrkontrollen. Fjärrkontrollen eller. Nu kommer århundradets låt. Fjärrkontrollen. Fjärrkontrollerna. Fjärrkontrollerna. Och de känner är gömda på olika ställen. Ja, det är en av mina hatsånger. Ja, det kommer det. Ja. Jag hatar fjärrkontrollen heter det faktiskt. Jag hatar fjärrkontrollen. Jag hatar fjärrkontroll. Fjärrkontroll hatar jag. Hatar. Nu ska vi ha en av mina personliga favoriter. Med det andra bandet. The Andreasers. Vi fortsätter efter reklamen.
släppt det nya albumet som heter Fjärrkontrollen. Nu är vi tillbaka igen. För din första låt, den heter väl? Heter den? Katt! Ja. Min katt. Nu kommer den. Nu, nej. Det är mitt program, inte ditt. Som den. Den börjar. Och kan inte du berätta lite om kattsången? Kattsång, det är den bästa sången i Ja, hela världen. en gång i mitt liv, men jag får ha talan ett tag. Ja. En gång i tiden så hade jag en katt. Han hade spritproblem. Så nu kommer historien om Kattrackarns öde och äventyr. Som sjungs av mi. Förspel. Den är så CP, han är så CP. En gång hittade han knappen som man öppnar mikrovågsugnen. Dörr. Och sen så hittade han knappen som han satte på full fräs med. Han stängde luckan och vred på knappen. Och då hände det saker. Sa det om katten. Sen gick domarkatten och hittade knappen som startade mixen. Han hoppade ner. Katten blev köttfärs. Sen kom jag. Tog och hällde upp det i glas och drack med glass. Stoppa in ett sugrör i röven på katten och blås så blir han en soufflé. La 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 la. Det var himla gott att äta upp korvarna. Men jag stoppar tillbaka dem det snällaste för katten. In i rumpamöget med svepet. Katten blir en vattenbytarkorv. Det är skitroligt. Och sen så hackade jag honom i mixen så han blev kattmos med glass. En dag skulle jag gå och handla så jag lämnade katten ensam hemma. Och ni kan gissa vad som hände. Han hittade dragsnöret till toalettbollningen och vad hände då? Så han spolades ner med en slurk. Och sen kom han upp genom kloaken och gick hem till huset igen. Och inget har hänt. Och jag misstänkte ingenting. Så jag tog kvastskaft och stoppade upp i röven och grillade han i mikrovågsugnen. Nästa dag gick jag och handlade. Jag skulle handla lite äcklig kattmat. Men katten lämnade jag hemma. Och nu kommer andra versen. Och katten hitta ett sak. Och i skåpet hade proppar. Han proppade en propp i röven och 2 stycken i öronen. Och sen satte han på spaken för 10 000 volt. Och då hände det lite saker. Katten blev ett grillspett. Och sen kom jag hem och åt upp han. Sen, jag blev så grann på honom. Så jag köpte en hund istället. Men hunden var ännu värre så jag drog upp katten ur hans grav. Sen jag såg jag katten jag handla så jag lämnade katten ensam hemma. Och katten fick göra vad han ville så han gick till skafferiet. Och där inne tog han lite råttna ägg och stoppade in i sin älskade rumpa. Jag hängde på hans grej som kommentator. För Per kunde vara rolig liksom, även när han tramsade sig. Men man hör ibland att jag inte är så entusiastisk. Jag har en sång kvar. Nej, Det är min sista. det får du inte. Det är min sista. Den ska jag framföra så kallat akustiskt utan instrument. Vad tar som kattens röv? Hennes ögon såg ut som kattens röv. Hon var inte så vacker. Vi gick till det lustiga huset som låg på toppen av det mystiska berget. I det lustiga huset så fanns det en dam och hon sa: Hej, ni har kommit till frisörssalongen. Ni kan klippa er gratis om ni lämnar 10 000 kronor.
Det hade inte vi. Vi hade en karatespark som vi hade härmat från Power Rangers. Vi är nämligen sådana barn som påverkas av TV och går att döda våra kompisar sen. Med hjälp av karate och boxningslag. I love war. Jag är besatt av krig. Nu är det reklamdags. Vissa respekterar att de säljer till det här. På gator. Levi, Vad är det du vill få sagt? Säg det. du ska bara andas i den luren och jag pratar, du är hjärtslag, okej? Rädda! Vissa respekterar. Du har inte insett din betydelse. För du fattar inte. Darth Vader. Jag härskar över galaxen. Far och son. Star Wars fortsätter. He's the truly master. Yoda is the master. Your hate has made your power. Your hate has made you powerful, Luke Skywalker. Jag hejtas med dig. Nu kommer Stjärnornas krig. I den nya versionen Förband för alla er som inte har varken video eller TV. När skolan skulle börja igen så väntade jag även på den nya säsongen av Arkiv X. Som började torsdagen samma vecka vi hade börjat skolan. Så jag minns mycket av Arkiv X även den här hösten. Det var även dags för mig att börja konfirmationsåret på onsdagskvällar i missionskyrkan. Vilket var lite som en återförening av vår gamla donseklass. Då alla vi donsebor gick konfirmation. Även Emil, Jonny och Anna Bergman. Dock var det bara Josefin Sjöberg från Vrånge som gick i våran grupp på Donse. Jonas och Sara Nilsson valde att konfirmera sig på Styrse av någon anledning. Med Karl Obbel, Jonas Gustafsson, Cindy och andra. Lars och Jenny konfirmerades inte. Och inte Erik Sjöberg heller eftersom han var med i Livets ord. Pontus Johansson från Asprö konfirmerades även med oss. Han hade som sagt blivit kompis med Anders Bergman. Peter Jakobsson, som numera heter Peter Ljungqvist, hade precis blivit församlingens nya pastor och flyttat till Donse den här hösten. Så han besökte familjerna i församlingen. Jag minns att jag råkade vara hos mormor och morfar den dagen han kom på besök hos dem och åt middag. Och då hade jag nog haft 1 eller 2 konfirmationsträffar redan. Men Peter hade inte lagt mig på minnet så han visste inte att jag var en av hans konfirmander. Jag minns inte mycket från konfirmationskvällarna. När vi träffades och hade bibelstudier. Men det var mysigare än söndagsskolan att vara där på kvällen. Så jag tyckte konfirmation var rätt okej. Och det var kul att träffa gamla kompisar igen. Eftersom jag mest umgås med Per och Vrångeborna det året. Några saker jag minns är att jag var nästan den enda som hade positiva tankar om framtiden. När vi fick en fråga om det. Vi fick ofta frågor som vi diskuterade. Vi skulle också skriva ett brev till oss själva 3 år in i framtiden. Som kyrkan sedan skulle behålla och skicka hem till oss om 3 år. Och jag kom förstås inte på något att skriva. Så det blev inget vettigt av det. Jag tror att tanken konfirmandlärarna hade var att vårt yngre jag skulle kunna säga något av visdom till vårt äldre jag. Men för mig blev upplevelsen den omvända. I skolan samtidigt hade jag börjat höstterminen i 8:an. Jag var frånvarande för första gången på det klassfotot. Jag hade gått i skolan trots att jag var lite sjuk och hade ont i halsen.
För jag ville vara med på fotograferingen och sedan gå hem. För ibland tog vi fotot på förmiddagen. Men den gången tog de fotot sent på eftermiddagen. Och jag fick bara mer ont i huvudet och i halsen. Så jag gick hem på förmiddagen igen. Erik Sjöberg var frånvarande också. En ny tjej började även i Samuels klass, 8C, Liselott Arasil Flugel. Jag tyckte hon hade ett coolt namn, men själv ogillade hon det namnet. Även om jag var ganska bekymmerslös av mig, inte hade någon inre ängslighet eller liknande som andra kan ha, och såg positivt på framtiden och den vetenskapliga utvecklingen, la jag plötsligt märke till hur mörk hösten och vintern var ute när jag satt och lyssnade i finrummet på CD-skivor. Kändes som världen gick mot en mörkare framtid. Att slutet på allt var nära eller någonting. Jag vet inte varför jag fick den känslan just här, eftersom vintrarna alltid är mörka i Sverige. Men jag hade svårt att se en framtid på något sätt. Inte bara min framtid, men en framtid överhuvudtaget. Man skulle kunna säga att jag började grubbla mer här. Och många saker började förändras den hösten. Jag slutade ha lätt för att börja gråta och började tappa barndomsenergin. När jag säger att jag hade lätt för att börja gråta så menar jag inte nödvändigtvis lika lätt som en del andra, till exempel tjejer. Eller att jag grät ohämmat så att alla märkte det. Men jag kunde få tårar i ögonen och känna gråten i halsen mycket lättare fram till hit än efteråt. Sista gången jag grät eller fick tårar på det lätta sättet var efter ett misslyckat matteprov den hösten. Idag, eller ens ett år senare, skulle jag aldrig gråta så enkelt som över ett misslyckat prov. Men det beror på att en pubertetsförvandling inträffade här. Jag började också komma i målbrottet, vilket ni kommer kunna höra i det sista filmmaterialet jag och Per gjorde den hösten. Jag har dock ett ganska ljudlöst skratt som lägger sig som ett gnissel i halsen. Så ibland har andra tyckt det lät som jag grät när jag skrattade åt något. Till exempel när jag läste något som fick mig att skratta i en bok i skolan en gång. Som sagt, verbalt har jag alltid haft lite av ett handikapp. Vissa har även noterat att jag har långa armar. Vilket även Cindy gjorde på en gymnastiklektion utomhus. Är du släkt med aporna? Du har långa armar. När vi spelade brännboll och liknande så sa gympaläraren Pontus Ekblom att den som svär får minuspoäng, men den som säger tjuven istället får extra poäng. Han gillade Dunsebornas svordom tjuven. Och i bilden gjorde vi egna hålkameror och tog bilder som vi framkallade. Här är jag, Jonas Nilsson. Jag hade någon vikt pappershatt på mig. Jag har inte så mycket mer att berätta från höstterminen det året. Cindy kom fram till mig på rasten en gång och frågade mig om jag tyckte tjejer var fåniga eller något i den stilen. Och jag visste inte vad hon snackade om. Jag tänkte, vadå? Ger jag det intrycket? Så jag sa bara nej, har jag för mig. Men jag minns att jag tänkte att jag tyckte hon var rätt fånig. Men sa det inte. Och hon fortsatte och sa att hon visste någon som var kär i mig. Men att hon inte säger vem. Och min första tanke var, varför är någon kär i mig? För det fanns ingen tjej som verkligen kände mig. Så hur kan någon vara förälskad i mig? Men jag insåg snabbt att jag själv blivit förälskad i tjejer jag inte kände väl eller alls. Vilket för mig tillbaka till den här misstanken jag har att det folk blir förälskade i är något på ytan. Eller i ens egna huvud. Det finns andra typer av kärlek också. Men förälskelse har inte någon särskilt djup kvalitet. Även om den frammanar en stark motivation och delvis härliga känslor. Jag fick aldrig reda på vem på skolan det var som var kär i mig. Jag hörde aldrig något mer om det igen. Och jag frågade inte vidare för jag tvekade på om jag verkligen ville veta. För jag kände att då kanske jag måste bli inblandad med den personen. Och om det visar sig att jag inte är intresserad så vill jag inte göra personen ledsen eller något. I oktober 95 så filmade jag Håkan och Helenas bröllop uppe i Skåre, Helenas hemtrakter. Men jag har inte kvar det originalbandet för pappa envisades med att ge originalet till Håkan och Helena. Trots att de inte hade någon videokamera att spela upp den i. Och idag kan inga moderna videokameror längre spela upp dem, även om de köper en videokamera. Så när jag importerade film till min dator för att arbeta med det digitalt
så kunde jag inte bevara den biten hos släkten. Och Håkan och Helena har slarvat bort originalbandet. Så det är något jag ibland har stört mig på hos pappa. Hans tvångsmässiga osjälviskhet och givande. Det är förstås en positiv egenskap att kunna vara givande, så jag vill inte klaga för mycket på det. Men i det här fallet gjorde det inget bra att han envisades med att ge dem originalbandet. Sedan dess har jag dock funnit ett sätt att importera den sämre VHS-kopian, och den duger. Men som kameraman vill man gärna ha tillgång till sina egna original. Pappa vill även ge Sörns skiva På grunt värn till familjen Andersson i julklapp. Och när han föreslog den idén så pekade han på våran kopia av skivan och sa: vad tycker ni, ska vi ge dem den? Och på grund av Kents karaktärsdrag var jag inte säker på om han menade en sådan skiva i allmänhet eller just vår specifika kopia. Så jag frågade för säkerhets skull om han menade just vår kopia av skivan eller en ny skiva. Och han svarade: nej, vi ger dem den. Och jag tänkte att han måste mena en nyköpt kopia av den skivan. Man ger ju bort en nyköpt skiva. Så vi fortsatte fram och tillbaka och han blev arg på mig och sa att jag var för självisk som inte ville ge den skivan. Men till slut förstod han vad jag menade, och då kom det fram att ja, han menade en nyköpt kopia och inte vår egen kopia. Pappa har inget sofistikerat språkbruk och är alltid beredd att kalla mig självisk, för det är så han ser mig. Mamma brukade klaga på att jag filmade för mycket på de andra närvarande vid bänkarna. Det är brudparet vi vill se. Men när vi såg igenom materialet 17 år senare, 2012, så tyckte hon det roligaste med det här materialet var att se alla andra släktingar. Några som har dött och resten som åldrats. Men jag visste redan då att det inte skulle vara kul att bara se Håkan och Helena stå stilla där framme i en halvtimme. Där är Anders, Katrins kille. Torvald, Anders Bergmans pappa. Jag minns att jag började tröttna senare på festen som bara höll på hela kvällen och aldrig tog slut. Här är ett foto på mig och Katrin hos mormor. Jag minns inte i vilket sammanhang. Det här året tar aldrig slut. Jag är tvungen att skjuta fram några anekdoter och berätta om dem i nästa del. De passar bättre till temat i nästa del, även om de tekniskt sett är från den här hösten. Okej, låt oss återgå till Per och våra filmprojekt. Inget av de projekt vi hade pratat om hade blivit av. Vi hade ingen riktning på vad vi gjorde. Vi fortsatte experimentera med idéer och humor som spontant dök upp. Och var lite inspirerade av Arkiv X som vanligt det här året. Vi måste hinna fram i tid. Han är väldigt svårt skadad där bak. Vad är det som händer? Nej! Nej! Vad är det? Det här är för övrigt inne hos Per i deras kök. Vi hade inte filmat i hans hus innan. Jag får inte av det. Och det här är i Pers mormors trädgård. Här. Spå min framtid. Jag ser dig gå på en vägg. Du snubblar. Du hoppar över A-plattformen. Nu fortsätter att gå. Tack och hej. Vad är det? Jag sugs in! Vi gjorde fortfarande en och annan cool effekt här. Men jag kände att våra filmer förlorade mer och mer kvalitet. Att vi bara stressade fram idéer för att ha roligt.
och inte tog oss tid att bygga några riktiga kulisser eller liknande längre. Och jag började även känna hur enformig min tillvaro med Per hade blivit. Särskilt efter att ha börjat konfirmation och haft kul att träffa mina gamla klasskompisar igen. Och jag kommer rekonstruera en grej här med text. Vi måste tillbaka till jorden, rymdvarelserna är efter oss! Som ni kan se här, som jag försökt rekonstruera, så fortsatte Per tramsa och även medvetet sabotera scener som han gjort tidigare. Men vad han också började göra här var att slå sig ihop med min lillebror och tramsa ihop med honom mot mig. Och de fjollade sig och höll på, även en dag när vi inte sysslade med film. Och det var droppen för mig. Jag kände att jag behövde göra mig av med Per, sluta umgås med honom. Jag kände att jag numera enbart störde mig på honom. Även när han inte tramsade eller saboterade så kunde han fortfarande liksom inte hålla sig för skratt. Så det gick nästan aldrig att göra något som fungerade. Även komiker måste kunna hålla sig för skratt. Och jag kunde känna av att han även irriterade sig på mig. Jag var inte korkad liksom. Jag visste att han tyckte jag tog filmgrejen för seriöst. Att jag inte var tillräckligt rolig. Det vill säga inte tillräckligt tramsig. Och att han därmed medvetet försökte sabotera scener och göra narr av mig ihop med Joel. Och jag kommer ihåg alla andra tillfällen han hade sepat. De här problemen hade varit där hela tiden i någon form. Han är helt CP-skadad, Per, de huvudet. Och hans irriterande sätt att bli fysisk. Är du helt super eller? Och med Per gick det inte att ha med fler kompisar i filmerna. Så jag kände att det var meningslöst att fortsätta umgås med Per. Men det var inte ett omedelbart beslut. För vi påbörjade ett till projekt innan jag slutade umgås med honom. Det hela var ambivalent för mig. För jag visste att ingen annan var lika insatt i att göra filmgrejer som Per. Och om Per också fick upp intresse för ett projekt så fanns det potential att göra något. Det verkade för mig som Per tyckte det var roligare att spela in på kassettband. Och efter att ha börjat spela in igen så lyssnade vi även på det gamla materialet. Och kom fram till att bandmaterialet var i det stora hela roligare än våra filmer. Vi var mer spontana och höll inte tillbaka på galenskaper. För med röstberättelser är allt möjligt liksom. Så vi försökte utveckla en filmidé där vi kunde porträttera liknande galna grejer i lika högt tempo som på banden. Och vad vi valde att fokusera på var det sista vi hade gjort på bandet. Vilket var Stjärnornas krig. Eftersom vi redan hade pappersmodeller och kartongkulisser och liknande. Men eftersom det var december och närmade sig juletid så lade vi till ett jultema och kallade filmen Stjärnornas jul. Nu kommer Stjärnornas jul! Rebellerna lever i en mörk tid. Och deras ledare, Luke Skywalker, är bara upptagen med att leta i garderoben efter sina julklappar. Men det här vill jag ju inte ha julklapp. Skynda dig nog, annars blir du kvar här! Julklapp då! Några stycken av planeten slits av. Och de hoppar in i det stora skeppet Årtusendets svamp. Hela grejen var att vi spelade upp bandet som en berättarröst i nästan varje scen. Och samtidigt försökte porträttera det som sades på bandet. Sen kom han flög i sin miniskepp som såg ut som en toalettstol. Och om något var för svårt eller omöjligt eller vi kom på något nytt så spelade vi bara in det på band i samma stil. Så på så sätt behövde vi inte heller följa originalmaterialet till 100%. Så filmversionerna är inte exakt samma som kassettbandversionerna. Obi-Wan, du måste lära mig om kraften som kan stoppa Darth Vaders korståg. Hej, vi fångar din återvändsgränd, gammal hudskred dubbelnöjd! Nu ska du, Han Solo, få betala tomterabatten! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho!
minns det rätt så var Per rätt insatt i det projektet. Och jag lyckades dessutom hålla Per och Joel borta från varandra genom att inte ha med Joel som skådespelare i det projektet. För det var det som ledde till att Per och Joel började fjanta sig ihop. Vi har lokaliserat Luke Skywalker! Han är på Dagobah-planeten med Obi-Wan. Nu kommer Darth Vader fram till deras hus och knackar på dörren. Kan du öppna, Luke? Det var också en fin december med mycket snö vi kunde filma i. Något som kunde vara ovanligt på jul. De som var unga 95 minns säkert det enorma snöfall som inträffade i stora delar av Sverige på bara en natt. Fredagen den 17 november det året. Folk på öarna kunde inte ta sig någonstans. För vägarna var översnöade och färjorna gick inte. Så skolan blev inställd. Jag minns att någon klasskamrat, kanske Abbe, ringde mig på morgonen och sa att skolan var inställd. Och att jag skulle ringa nästa person på klasslistan för att föra vidare budskapet. Jag tror att personen jag ringde till var Mikael Karlund. Jag minns att Mikael Karlund för övrigt hade träffat min mamma på Postens Styrsö för hon jobbade där nu. Och han tyckte min mamma var sur av sig. Och jag förstod vad han pratade om. För hon var mer sur av sig på den tiden än hon är idag. Hon reagerade också starkt mot vissa saker jag och Per såg på. Som till exempel Aeon Flux. Eller någon actionfilm jag började se hos Ingela. Men vad är det ni sitter och ser på? Jag vill inte att du sitter och ser sådana saker, Andreas. Ibland var det helt arbiträrt. För hon hade inga problem med att familjen såg Die Hard-filmerna till exempel. Så jag hade ingen motivation att dela med mig av mina intressen för föräldrarna. Inte heller att visa de filmerna jag gjorde. De fattade liksom inget av det. De hade en helt annan psykologi. Det var inte ens lätt att ta sig ur huset. Jag minns att jag tittade ut och såg hur träkojan blev förstörd av snöstormen. Tog mer än ett dygn att få bort snön från vägarna. Så när vi filmade Stjärnornas jul låg det fortfarande snö på marken. Och jag minns inte att jag och Per gjorde film i snö tidigare. Vänta, mästare Obi! Come to the dark side, Luke Skywalker. Det kommer stormen! Monstret hade slukat Obi-Wans arm. Då såg de en stjärnkryssare vid horisonten. Okej, lättsinnigt! Nej, motorerna fungerar inte! Nej! Där hör man att jag hamnat i målbrottet. Nej! Vi kommer bli tillfångatagna! Här, Luke Skywalker, ta den här. Du måste möta Darth. Tack. Luke, während Regeln Boden. Luke, listen to me. You got this poor emperor. And together we can rule the galaxy. Son. Johnny! Som en person som gillade att göra kreativa saker tycker jag fortfarande att det här projektet var en intressant grej och en väldigt kreativ idé som kanske var bland det mest kreativa vi gjorde. Även om det var väldigt kaotiskt och kanske lite för ohämmat. Stjärnorna täcks åter av Den dödsstjärnan. gigantiska skuggan av dödssvampen direkt på väg. The Emperor kommer ner i en attat motorized walking action och han ska utforska och se hur de har det i fängelset. Han kommer igenom där. Hey Luke Sky. Don't worry, master. Darth Vader are taking care of them. Good, I hope you follow the schedule. Yeah! You motherfucker. Let's return to With the class. Death Star. Han åker tillbaka med Death Star. Get them out of the prison. Yes, master. Luke Skywalker, my only friend in this world. And yes,
we will bring him to the dark side of the ordered and no protest. Oh no! The Caribbean and the princess and Luke Skywalker are coming. We must stop them. Take the Nova and take the Jon cannon and blast them. Blast the head off, Commander. Blast the head off. Blast it. Blast. Good, I can see the blood flow from the remains. This is very nice. Blast them. På samma gång närmade sig land och Calrissian med hög hastighet. Nu tog han superfart! Blast the head off. Let's free them from the prison. Yes, follow me! Men the Emperor där med motstyrkan. Blast them. Make them. Say, welcome to Lando Calrissian. Oh no! The evil! Are coming. No. We'll be the same as we can. Oh no! Kill them. Hard. Nej. Nej! Luke Skywalker högg ihjäl The Empire! Och hela Death Star exploderade! No. Filmen avbryts härmed för att den är så fruktansvärt tråkig. Långtråkig. Så ni kan vakna nu alla som tittar på den här filmen. Det projektet blev dock inte heller färdigt. Jag minns inte exakt vad som hände, men det låter som både jag och Per var missnöjda med vad vi höll på med. Jag heter inte Perfalux. PLO, SSA, skål och Imperiet är besegrat. Ja, Luke Skywalker, vi klarar det. Ja, alla lever lyckliga. No way, Jose! I am back! You can't kill me! Och eftersom inte heller det projektet fungerade så bestämde jag mig för att sluta umgås med Per. Jag för mig det var på jullovet. Han ringde ett par gånger och frågade om vi skulle umgås. Och jag sa att jag inte hade tid eller något. Och sedan slutade han ganska snabbt att ringa. Och det var det. Per hade fortfarande en termin av 9 kvar innan han började gymnasiet och flyttade till stan. Men jag såg honom inte ofta i skolan den sista terminen. Och vi hade aldrig riktigt pratat med varandra i skolan ändå. Så det gjorde vi inte den sista terminen heller. Så jag var nu fri från Per. Den julen firade vi jul hos familjen Adolfsson i Bonstorp. Jag minns att föräldrarna hade spelat in Norra magasinets inslag om yrkesfiskets utövande på Donsö den hösten. Så de visade den för släkten där på jul. Min pappa slutade fiska den hösten. Han fick erbjudande om jobb på ett oljefartyg, Älvtank, som han valde att ta och blev senare kapten. Men han sa många år efteråt att det var roligare att fiska. Roligare att förse folk med fisk. Så vi var i Bonstorp på julafton. Och jag minns att Erik kommenterade att jag hade fått mustasch. Vilket jag själv inte hade märkt. Så jag måste ha bett om en rakapparat följande år. Kanske direkt när jag fyllde 15 i början av 96. Sedan på nyårsafton kom familjen Andersson och även våra grannar, familjen Olsson, hem till oss. Snön låg fortfarande då. Jag minns inte om den någonsin smälte bort och ersattes av nytt mellan 17 november och nyår det året. Jag och min kusin David filmade lite här igen, men det tror jag inte vi behöver bevara. Jag kanske skickar det till han om han vill ha det. Tekniskt sett minns jag inget av den nyårsafton. Inga anekdoter. Här sitter jag på lovet och rensar mitt rum. Något som behövdes efter alla filmprojekt. Men jag slängde inte alla rymdmodeller och liknande jag hade gjort ännu. Det tog några fler år innan jag slängde dem. I 2 hela år hade jag gjort filmgrejer med Per.
Men nästa år kommer att bli väldigt annorlunda.